allihopa! Det här kommer bara vara ett snabbt litet intro, för jag tänkte idag visa er vad som finns på min mobil. Alltså en WhatsApp iPhone tag, och jag har då en iPhone 5S i silver. Så ifall ni vill veta vad jag har för appar och sådär, så fortsätt kolla! Så här ser då min mobil ut. Jag har tyvärr inget skal på just nu för att jag väntar på ett i posten, för jag beställde ett från eBay som tyvärr inte har kommit än, men jag gillar hur den ser ut utan också. Och ifall ni undrar vad det är som blinkar, så är det bara min kamera. Så min låsskärm är bara en bild jag hittade från WeHeartIt. Jag tyckte den var somrig och fin, så jag valde att ha den som låsskärm. Och sen ska jag bara öppna den. Så här är då den första sidan jag har, och jag valde även en så här passande bakgrund här. Den är bara från, den kommer med iPhonen, så den kan ni hitta om ni vill. Även turkos, så det passar fint. Så först här då så har jag kamera, bilder, kontakter, inställningar. Sen här har jag en mapp. Som heter verktyg, där har jag klocka, kalkylator, röstmemom, påminnelser, kompass och passbok. Sen har jag anteckningar som faktiskt använder väldigt mycket. Jag skriver i alla så här videoidéer jag har och sånt där. Så att den är bra den. Sen har jag även YouTube såklart. Kalender, App Store, väder, mail, Safari. Sen har jag schema där jag kan se min schema i skolan och så. Så att den är bra. Och sen har jag även WeHeartIt, där man hittar bilder. Jag tror nog alla vet vad WeHeartIt är. Sen har jag även en sån här converter, eftersom att jag handlar mycket på eBay och sånt där. Så att då står det ju i dollar eller något sånt, så då kan man bara omvandla det till svenska kronor. Sen har jag en sån här Days Until, där man kan räkna ner till grejer. Så nu räknar jag ner till London, och det händer snart, vilket är väldigt kul. Och sen också One Direction-konserten. Sen här har jag Snapchat och sen Kick. Min Kick finns i beskrivningen. Sen även Twitter, och ni får gärna följa mig på Twitter. Där heter jag samma som på YouTube. Och jag har faktiskt twittrat väldigt mycket, alltså jämfört med sist jag la upp en annan sån här WhatsApp iPhone. Och sen även reseplaneraren, så jag kollar när bussarna och tågen går. Och sen här nere så är det de viktigaste, eller de som jag använder mest antar jag. Och det är Spotify, det är liksom musik, meddelanden, telefon och sen Instagram. Ni får gärna följa mig på Instagram också, och där heter jag bloggingneslife, samma som på YouTube, yes. Sen då på andra sidan så har jag några mappar. Så den första är spel, och jag spelar knappt på min mobil. Jag har bara några här, så det är Temple Run och Line Runner. Det är bara, jag har haft dem jättelänge, jag vill bara inte ta bort dem. Sen också en sån här Geometry. Jag vet inte, jag laddade ner den för att jag tyckte det var kul och jag har spelat den några gånger. Sen också Flappy Bird, och antar att många av er kanske har testat det spelet. Det är omöjligt, så att det gillar jag inte. Sen också foto. Så jag använder Line Camera och VSCO Cam till att typ redigera foton jag lägger ut på Instagram och sånt. Och sen är även Megafoto, och där kan man ha, där kan man ta kort liksom med svartvit. Du kan ta olika effekter och sånt, så den är väldigt kul. Sen också Square Ready, som jag använder för att få in bilderna i Instagram, så att det blir sån här vit kant på bilderna. Om ni förstår, ni har nog sett på Instagram. Och sen också Frame Magic, som är för collage och sånt. Och Timer Cam, som man kan använda självutlösare. Sen här då, så har jag lite random saker. Sånt som jag aldrig använder, men som man oftast kanske inte kan ta bort. Game Center, videos, aktier, iTunes, musik, FaceTime, Newsstand. Jag har även Google Maps, för jag gillar den bättre än Apples, eller ja, iPhonens egna. Och sen emoji och så kartor där bak då. Och sen här har jag bra att ha. Så jag har Google Translate, vilket är ju alltid bra. Så har jag Period Tracker, och så SF Bio, eBay, Tradera, som att jag är inne och kollar väldigt ofta. ICA-banken, yes. Och så Eniro, för det kan vara någon som ringer, så jag vill gärna kolla vem det är. Och så Instafollow, så jag ser vilka som slutar följa mig. Mm-hmm. Och så Characters, för det är det jag använder när man gör sådana här typ fina hjärtan och sånt. Det är många som frågar vad jag använder till det, ifall den vill ladda. Så det här kan man välja massa roliga grejer, så det där inne man kan ta det. Så man har massa olika symboler här. Vissa är lite roliga om man inte vill... Åh, gud, vad händer med min röst? Ifall man inte vill använda emoji så kan man använda den. Och så är också en sån här, jag vet inte ens hur man uttalar det, Messinat, någonting. Det är sån här rabatter för elever på gymnasiet eller något sånt. Och så är skolan, och här har jag skolmaten. Glosor.eu, ifall jag har glosor, vilket är väldigt sällan. Men ifall jag har det så kan jag använda den. Och så också SAOL, vilket är en ordlista tror jag. Och sen sista mappen här är träning. Så här har jag Lorna Jane och Runkeeper, som är sån här som räknar kalorier och hur långt man har sprungit eller gått och sådär. Sen är också Seven, som är en massa små
workouts, sådana här olika övningar under typ 7 minuter, eller man kan ändra, och så får man typ 30 sekunder till varje, sådär. Den var faktiskt ganska kul, sen har jag använt några gånger. Och det, mina vänner, är allt jag har på min mobil, så ge mig gärna några förslag på appar som ni använder i kommentarerna och någonting. Oj, nu fick jag en liten Snapchat. Ifall ni har något tips eller något sånt där, så hoppas jag att ni gillade videon. Lämna gärna flera förslag också vad ni vill se, för jag har lite slut på idéer. Och som sagt, följ mig på Instagram, Twitter och sånt. Och gilla videon gärna. Prenumerera och sånt där, vet ni. Så ses vi i nästa video. Ha det jättebra, så hörs vi.